Och det är för att jag vill pröva det först. Japp, så då befinner vi oss alltså på Sturup och ska köra en liten flygning över Malmö. Som begärt av... Så, ready to fly. Cleared for takeoff, runway 17. Då släpper vi parking brakes. Lustigt, jag hade sådär. Jag behövde bara trycka på att släppa parking brakes en gång till. Så drar vi in över Malmö helt enkelt. Tack så mycket för påminnelsen. Hade inte jag följt in dem? Jag hade följt in dem, men så, nu. Xbox Game Pass är ju en prenumeration, så det, den betalar du ju för varje månad. Men jag avser ju då att köpa spelet via Steam. Förr eller senare. Vi får se när det blir. Det här planet har en förvånansvärt aktiv bitching betting. Så, då ska vi helt enkelt ta oss mot Malmö helt enkelt. I den mån Sturup inte redan är Malmö. Det är väl en diskussionsfråga som jag inte tänker ge mig in i med dessa rebellstater som tydligen är någon slags norra Danmark eller någonting sånt. Jo, det kostar 600 kronor på Steam, men jag vill inte vara beroende av att betala Xbox Game Pass för att äga ett spel. Så jag betalar hellre 600 kronor och har det på Steam. Dessutom så, om installationen är bättre på Steam, så är de pengarna där redan värt det. Därför att installera det via Microsofts egen affär var inte roligt alls. Jag har försökt installera det större i flera timmar. Och minsta lilla störning och den där förbannade installationen antingen frös eller var tvungen att börja om eller någonting sånt. Det var inte roligt alls. Välkommen ombord på Lundqvist Sightseeing Airlines. Om ni har följt våra flygvärdinnors säkerhetsbriefing så vet ni att om vi kraschar så finns det ingenting att göra. Skulle vi behöva nödlanda så får ni hoppas på att vi nödlandar i vattnet. Kolbjörn, det kommer antagligen bli väldigt likt moduler i DCS. Då att man får köpa liksom terräng, man får köpa plan, allting sånt. Det finns till och med en marketplace inbyggd i huvudmenyn. Så jag vet faktiskt inte riktigt hur... Vi ska bara kolla så att vi ligger på rätt kurs. Just nu kör jag en väldigt visuell flygning. En visuell flygning som dessutom håller på att ta oss bort från dit vi är på väg. Jag tänkte att om man bara flyger mot vatten så är vi väl på väg åt rätt håll. Men så var uppenbarligen inte fallet. Så vi ska svänga oss ut mot Malmö. Så vi kan ju pröva. Det här är väl Falsterbonäset om jag inte har helt fel. Jag har säkert helt fel. Men vi flyger åt det hållet. Så börjar vi där. Och rör oss upp längst med kusten. ATC:n verkar anropa mig. Vi får se. De anropade mig flera gånger. Och undrade varför jag inte svarade. Tune Kastrup Approach. Vill vi åka till Danmark? Alla passagerare, ni får svara. Vill ni åka till Danmark?
En talande tystnad sprider sig i chatten. Ingen vill åka till Danmark. Nej, vi får nog tuna in Kastrup Approach i alla fall, därför att hela Öresund är deras airspace. Så vi kör flight following helt enkelt. Okej, släng ut dansken. Flygvärdinnan har härmed order att slänga ut alla som beställer röd. Vi flyger över gränsen, Kolbjörn. Det spelar ingen roll om de stoppar tågen och inspekterar bilarna. Vi har ett flygplan. Jag har sagt det här tidigare, så om ni inte hängde med på det så vill jag bara säga så här. Ni som förväntar er att just nu få se en vacker och ståtlig Öresundsbro, var beredda på lite besvikelse på den punkten. Jag tycker om det här planet för övrigt. Bra motorkraft, responsivt, snabbt. Kommer säkert krascha när jag landar. Så vi ligger, Falsterbonäset är rakt fram. Och svänger väl uppåt. Uppåt mot Malmö och hela grejen. Jag önskar att jag kunde visa er lite mera kameravinklar, men kameran är en av de detaljer som jag har klagat på mest under de 2 timmar och 15 minuter som jag har streamat här. Så jag ska bara ta en titt på kartan här. Yep. Om jag har fattat det rätt så ska vi uppåt längs med kusten, uppåt hit till då där Malmö ligger. Liksom. Undrar vad ESMR är för någonting. Ängelholm kanske? Nej. Ängelholm ligger väl högre upp. Jag suger på geografi, märker jag. Jag flög över Borås och visste inte att det var Borås som... Nej, jag tänker inte landa vid Systembolaget. Don't drink and fly, people. Det är verkligen synd att min Track IR inte fungerar, därför att då hade jag haft väldigt mycket enklare att titta mig omkring, men vi får väl se till att bussan och... Okej, men då tycker jag att vi kan köra på tillbaka vägen sen, så kör vi en liten närmare vända över Falsterbo då, då. Jag menar, det enda folk vet om Falsterbo, det är ju att det är med i Man ska ha husvagn av Galenskaparna. Där har vi liksom Falsterbos claim to fame, om man inte räknar ockupationen som händer i någon av Wilderängs böcker. Ryssarna ockuperar hela Falsterbonäset. Då kör vi en liten pop-up. Och för att visa exakt varför jag klagar på kamerasystemet, här har vi kameran. Men det finns inget sätt att panorera den här kameran på. Och så fort som jag försöker kontrollera planet så går inte det. Så kamerans kontroll är helt fullständigt värdelös när det kommer till att... Så därför kommer jag flyga en hel del i external view. Alltså jag tvekar inte en sekund på att det fungerar bra att flyga med en Xbox-kontroll. Det är bara det att jag vill inte flyga med en Xbox-kontroll. Jag har Flight Simulator-utrustning för någonstans runt 4500 vid det här laget. Och då vill jag liksom använda den. Så, mot Öresundsbron. Gott folk. Nej, jag är inte pilot på riktigt. Ingen som någonsin sett mig flyga. Additional operators have just arrived. Ingen som har sett mig flyga i simulator kan någonsin tro att jag är pilot på riktigt. Så!
Välkomna till Öresundsbron, gott folk! Look at how they massacred my boy! Därför att jag flyger en jäklig massa DCS. Warthog-flygspak och Warthog-flotten är mina bästa vänner i DCS. Så som sagt, välkommen till Öresundsbron! Den känns ju inte riktigt som den ska... Alltså, den saknar lite saker kan man väl ändå tycka. Det är som bara danskarna hade byggt den. Ja, det är... Ölandsbron får vi väl åka och titta på vid något tillfälle. Inte idag dock. Jag har inte lust att flyga så långt just nu. Men ja, den ser lite nedskalad ut här. Så innan vi bryter dansk karantän så får vi väl se till att... Herregud, finns Ölandsbron inte ens med? Det var väl ändå patetiskt. Vi får hoppas att det släpps något slags paket som... gör detta rätt. Nåväl, för att inte bli nedskjuten av dansk jakt i dessa pestens tider så tycker jag att vi rör oss tillbaka mot Malmö och bussar Ubisoft-kontoret nere vid hamnen. Men inte hamnen, det är... Jag kan inte Malmö. Jag har varit i Malmö 2 gånger. Är det 2 gånger? En gång var för sci-fi-mässan för att möta Amanda Tapping från Stargate. Och sen så en workshop med Ubisoft. Så jag kan inte Malmö överhuvudtaget. Jo, vid kanalen där. Jag tror de har flyttat därifrån faktiskt. Sen så finns ju den där fantastiska bostadsannonsen också. Om vi kan krascha in huset. Om vi kan krascha in planet i det huset som... Karstens mäklarfirma försökte sälja vid just kanalen, så anser jag att vi har gjort Malmö en stor tjänst. Yes, I did have every fucking issue imaginable during installation. Yes, you will have to Zealbop, you'll most likely have to just keep restarting it until you can select a folder. And once the installation starts, for the love of God, don't touch your computer, don't restart, don't start any other games, don't even start a movie, just don't shut off your stream, just leave it be, and if you do that, then it works. So, då flyger vi in över Malmö. Vart i Malmö? Ja, alltså... En sak kan jag säga, och det är efter första flygningen runt Malmö så tror jag i alla fall att jag kände till att jag identifierade Rosengård korrekt. Men jag kommer in från en annan vinkel nu, så jag vet inte om jag kan göra det längre. Intressant liten krater ni har där i Malmö. Vad har ni egentligen försökt spränga för någonting? Det är också tydligt att kameran är gjord för att inte flyga så här lågt, om jag får säga det själv. Det ser lite mindre imponerande ut på det här viset, eller hur? Trevligt att ha några malmöiter som guide under flygningen i alla fall. Så, då har vi någonting åt det här hållet också. Jag överlåter åt malmöiterna att förklara vad det är vi ser, för alltså, låt oss vara ärliga. Ni vill inte att en stockholmare sitter och förklarar vad det är ni tittar på i Malmö. Jag kan pröva, men ni kommer antagligen bara bli besvikna på Turning Torso
finns men ser inte ut som det ska göra, vill jag minnas. Ja, det är typ bara en vanlig byggnad så. Här har vi i alla fall stationen och där har vi kanalen. Så då har vi en del av Malmö avklarat, so to speak. Vänta lite, jag behöver ställa om trimmen också så att vi inte kraschar bara för att jag inte har fixat trimmen. Så där är kanalen. Jag kan bara anta att Turning Torso är ett så stort hus så att man faktiskt borde se det från det här hållet. Men uppenbarligen så är det bara ersatt med generisk skyskrapa nummer ett. Och alltså, ja Max, jag får hålla med dig. Jag hade samma åsikt om Stockholm. För Stockholm i Microsoft Flight Simulator 2020 är inte speciellt bra heller. De har fixat till Globen typ. Men Gröna Lund, stadshuset, alla liksom kännetecken från staden är liksom som bortblåsta. Så då tycker jag att vi vänder tillbaka mot, vi tar en vända till över stan och sen så vänder vi tillbaka mot Skurup. Lite mer motorkraft kan vi få ut ur den här motorn. Nu, vi har faktiskt en hel del bränsle i kärran så att... Vi tar vin från vattnet. Ja, som det är ju en fortfarande bättre än tidigare versioner om vi säger så. Så och det är lätt att känna igen sig så fort man ligger på lite högre höjd, men illusionen håller helt enkelt inte på lägre höjd. Vilket är synd. Ah, nu råkade jag trycka fel. Jag skulle egentligen till camera och showcase. Så där. Och sen så ska vi stänga ner. Vi ska inte ha ut våra landningsställ. Det här är intressant. Nu kan jag flyga planet i showcase mode. Antagligen så är det... jag har faktiskt redan flugit över Göteborg. Det var flygningen precis innan det här. Då flög jag från Säve till Jönköping. Om jag nu bara kunde kontrollera kameran ordentligt i det här läget så skulle jag vara väldigt lycklig. Men det kan jag inte riktigt. Så nu ska vi också se till att vi trimmar ner lite. Flygning till Kebnekaise skulle ta väldigt lång tid. Yes, men då ska vi helt enkelt byta kamera. Så ska det inte se ut, men vi ska stå över till kamera external, sådär. Alltså jag har ju en controller, så uppenbarligen så får jag väl koppla in den inför nästa flygning, men det känns lite onödigt att jag ska behöva ha ytterligare en jävla controller inkopplad bara för att styra kameran. Det liksom känns väldigt onödigt om jag får säga det själv.
Ja, alltså jag skulle väldigt gärna vilja att ja, men alltså det är ju det som är problemet, Almighty. Jag har massor av kontroller på min joystick och throttle. Jag saknar inte knappar att binda till, att binda till mina, att binda kameran på. Det är liksom en sån där grej jag tycker att de borde ha tänkt på. Jag försöker hitta min sovplats under ett av Malmöbesöken. Jag försöker hitta Rosengård, men det går så där. Jag hittade Rosengård tidigare, men eller vänta. Nej. Ah, never mind. Jag tror att vi kan ha råkat snubbla in på det, men antagligen inte. Östra delen, säger du. Då ska vi ta en titt på kartan så fort vi har stabiliserat planet i luften något. Jo, men vi passerade väl östra delen av Malmö precis, va? Jag kan ändra vädret faktiskt. Jag det kan man faktiskt göra i själva simuleringen. Mina settings. Jag misstänker att något av husen rakt framför är Turning Torso, om jag får vara sådan. Okej, men då justerar vi den saken då. Ge mig bara några sekunder att trimma ut planet så vi inte kraschar under tiden. Så slår vi på väderpanelen igen. Just nu har jag live weather, men vad säger som att vi slår på lite regn då? Spelet blev ju avsvärt snyggare. Det går inte att förneka. Camera, showcase. Nej, man ser inget, men det blev ju ett betydligt snyggare spel av det hela. Det är... Vi ställer tillbaka lite senare, men alltså återigen, de dramatiska skuggorna gör ju jäkligt mycket för, alltså att flyga där nere har vi väl Rosengård. Den där rondellen, de där vägarna och de husen ser i alla fall ut som det är Rosengård jag kommer ihåg. Vi prövar med Broken Clouds då. Så då har vi lite mera dynamiska skuggor uppenbarligen. Alltså skuggorna från molnen tycker jag är väldigt fint återgivna. Men jag tycker att vi prövar på High Level Clouds då. Och då återfår vi lite den... Jag har inte prövat väder i den mån att jag kan avgöra huruvida prestandan försämras. Jag har faktiskt inte en FPS-counter som kör i bakgrunden. Så på den... Vi kan ju vara... Storm, då såg vi verkligen ingenting. Snö, såg vi ingenting. Rain, såg vi heller inte så mycket. Så jag tror helt enkelt att vi kommer att känna oss tvungna att vi står helt enkelt tillbaka till live weather så där. Och så flyger vi tillbaka och landar. Ja, nu råkade jag gå på weather istället för kameran så där. Då ska vi bara ta en titt på VFR-kartan och se så att vi är på väg åt rätt håll, och det är vi faktiskt. Men då ska jag komma ihåg det att för nästa flygning helt enkelt bara... Nej, man kan inte riktigt
Oj, nu råkade jag trimma planet lite för mycket här. Vi ska vara väldigt försiktiga med att trimma planet för mycket. Jag flyger med en Frostmaster Warthog A10-sticka och har samma throttle. Så hela konkarånget på den punkten. Throttlen är rätt ny, jag köpte den för bara någon månad sedan faktiskt. Jag körde med X52-throttlen innan dess, men spaken har hängt med i ett år ungefär. Ja, så om du flyger med röd pölse så kommer du ju att sluta som alla andra danskar, och det är som en galen konstig röra på marken. Fun fact, förra gången vi landade på Sturup så var det faktiskt en Scandinavian flight som fick som fick en wave off bara för att vi var på väg in, och det roliga var att vi var verkligen inte på väg in. Vi var inte ens redo för landning, och han var liksom på final approach, nästan i trätoppshöjd, och så bara får han wave off av tower bara för att helt plötsligt kommer spelaren. Och det blir ännu roligare när man betänker att det här är live-trafik. Det vill säga, alla plan som finns i spelet just nu är baserade på flygplan som faktiskt flyger i luften. Så, ja. Det var aningen underhållande. Då ska vi snacka med Atsen. Nearest Airport List, Sturup. Sturup Tower. Request full stop landing. Runway 70. Ja, jag skulle gissa att det hela kommer fungera på så vis att man får helt enkelt köpa flygplan av tredjepartstillverkare. Vad säger som en äkta Lundqvist-landning här nu? Fullständigt jäkla galen som en dansk. Jag menar, vi befinner oss ändå i typ södra Danmark, så då kan vi ändå landa som en dansk, eller hur? Det är en bra fråga. Jag vet det fan om jag kommer spela det här i 60 månader framöver. Antagligen inte. Antagligen kommer det vara någonting jag liksom trollar fram lite då när jag vill flyga, men inte riktigt bemöda mig med att planera ett uppdrag i DCS. Så mera åt det hållet. Det är nu jag ska kontrollera en sak. Nej, det här var inte bana 17. Det här var motsatt bana 17, vilket kan ha sina problem. De arbetar fort, kan man väl ändå ge dem lite cred för. Så står vi på bromsarna. Så kan vi se om vi lyckas svänga runt i alla fall. Jag vet inte om de anropar mig om att jag inte är klar att landa, eller om det är någon annan som de. Japp, de. You were not clear to land. Clear the runway, clear the runway. Okej, så vi har irriterat en skåning. Det duger för mig.